Tystnad med karaktär. Hej! Det är alldeles för högljutt här. Vad är högt, unge man? Den där tuppen. Så tidigt. Han hälsar solen. Det låter som ett skrik. Det är hans jobb. Jag kom för lugn och ro. Du har frisk luft och plats. Och sågen 5:00. Folk jobbar tidigt här. Och en man som ropar där borta. Han pratar väldigt högt. Det är inte tyst alls. Det här är riktig bajtystnad. Hur är det tyst? Inga bilar, inga stadsljud. Men så många ljud. Ljud av liv, inte buller. Livet är högt här. Livet måste låta för att växa. Kanske du har rätt. Klart jag har rätt. Tuppen är ett naturligt ljud. Ja, gratis morgonmusik. Och sågen är ljudet av arbete. Ja, folk bygger och lever. Även ropet är normalt. Haha, helt normalt här. Okej, jag försöker gilla det. Bra. Välkommen till riktig tystnad. Ogräs eller under. Titta på min speciella växt. Wow, den är väldigt stor. Den är från ett land långt borta. Jaså? Vilket land? Jag vet inte. Vattnar du den mycket? Varje dag noga. Den ser stark ut. Den växer snabbt. Får jag titta närmare? Ja, men var försiktig. Bladen är breda. Det är en ovanlig blomma. Är du säker? Ja, jag läste det online. Jag tror att det är ogräs. Ogräs? Nej. Ja, ett väldigt starkt sådant. Men jag sköter den så mycket. Därför är den stor. Du skojar, va? Nej, den växer överallt. Även utan vatten. Ja, den är tålig. Så jag gillar ogräs. Ja, men ett glatt sådant. Haha, det är kul. Vi har den som trädgårdskonst. Kvällsgäst. Pappa, titta! Vad är det? Var vid lampan? Ja, en liten grå boll. Åh, det är en igelkott. Nej, det är en skogstomte. Haha, en rolig tomte då. Den låter lite. Ja, den går och luktar. Vi ger den lite mjölk. Kanske, men inte mycket. Eller lite korv. Den gillar det kanske inte. Varför inte? Det är gott. Den gillar insekter mer. Verkligen. Det är konstigt. Den jagar på natten. Titta! Den hittar en insekt. Ja, den är upptagen nu. Nosen är rolig.
Och taggarna är starka. Varför har den dem? För skydd mot fara. Den är modig och liten. En riktig nattvandrare. Den går på vårt golv. En liten högljudd gäst. Jag gillar den mycket. Jag också. Den är speciell. Och den går nu. Ja, in i mörkret igen. Promenad på fältet. Gräset är så högt här. Ja, det rör mina händer. Jag hör inga stadsljud nu. Bara vind och små insekter. Luften känns väldigt ren. Jag kan andas lätt. Vår trädgård är liten men fin. Jag gillar våra små rädisor. De växer snabbt nu. De är roligare än nyheter. Ingen stress, inga tider här. Bara lugna dagar. Vi behöver lång semester. Ja, här. Vi kan läsa i hängmatta. Och göra eld på kvällen. Under stjärnor, inget ljud. Det låter perfekt. Jag gillar detta enkla liv. Jag också. Det känns verkligt. Här hör jag mina tankar. Och jag känner mig mer levande. Vi går till kullen. Ja, utsikten är fin. Titta, allt är stort. Vårt lilla hus är där. Det känns tryggt. Som vår lugna värld. Jag vill inte gå. Jag heller inte. Vi stannar. Staket problem. Du flyttade staketet, granne. Nej, det står rätt. Du tog 5 centimeter. Bara 5. Det är inget. Det är min mark. Det är min sida. Titta på linjen här. Jag ser inget fel. Du lurar mig, gubbe. Var försiktig med orden. Det här staketet är fel. Staketet är rakt och bra. Jag minns platsen. Jag också. Länge sedan. Vi sprang här som barn. Ja, över gamla staketet. Med äpplen i fickan. Haha. Och vakten bakom oss. Äpplena var så goda. Bästa smaken i livet. Tiden går fort, vän. Ja, för fort för oss. Varför bråkar vi nu? För 5 centimeter. Roligt. Det är inte värt vänskap. Jag håller med. Staketet är bra då. Ja, perfekt som det är. Vi dricker te eller något starkare. Bra idé som förr. Hemligheter i silvervatten. Morfar, det är så mörkt här inne. Var inte rädd. Jag är här. Finns det ett vattenmonster? Nej, bara djupt vatten. Det ser läskigt ut. Det är bara en lugn plats. Varför är det så djupt? Det finns en stor värld där nere. Som ett hemligt hav. Ja, under vår trädgård. Hör det oss? Bara om vi är snälla. Hej vatten! Vakna snälla!
Bra, vrid handtaget nu. Det är tungt för mig. Jag hjälper dig, lugnt. Hinken går ner. Lyssna på ljudet. Jag hör ett djupt eko. Det är jorden som pratar. Inte ett monster då. Nej, bara vatten och sten. Jag är inte rädd nu. Du är modig. Hinken kommer upp. Titta, klart vatten. Det glänser som silver. Ta det, det är ditt. Jag kan själv. Du vet hemligheten nu. Fiske i soluppgång. Det är väldigt tyst här. Ja, dimman är tjock. Mitt gamla spö är klart. Jag har min smarta sak. Fiskar gillar inte maskiner. Min skärm visar fisk. Jag litar på mitt sätt. Jag litar på ny teknik. Jag har hemligt bete. Jag har data och signal. Fiskar gillar mask, inte skärm. Fiskar känner små vågor. Mitt bete är från pappa. Min sak är modern. Lyssna, vattnet rör sig. Jag ser fisk på skärmen. Mitt flöte är stilla. Mitt rör sig lite. Kanske fisk väntar. Eller på mitt smarta bete. Jag tror gammalt är bättre. Jag tror nytt är starkare. Vänta. Mitt flöte går ner. Mitt också, nu. Dra! Fort dra! Jag fick en. Stor fisk. Jag också. Så bra. Ingen mer prat nu. Bara fisk och action. Bästa morgonen. Grillmästarens drama. Titta, jag är grillmästare. Du bränner mat varje gång. Inte idag, det är konst. Grill på gammalt staket. Det ger speciell smak. Det ger rök bara. Kött behöver bra eld. Kött behöver lugn. Min marinad är perfekt. Vad är i den nu? Det är min hemliga mix. Snälla, inte igen. Vinäger passar inte. Du tog det sist. Det var ett litet fel. Vi minns den smaken. Titta, köttet är klart. Det ser mörkt ut. Det är fin färg. Det är nästan svart. Smaka först. Okej, jag testar. Så vad säger du? Det är jättegott. Jag sa, jag är mästare. Kanske en liten mästare. Vi delar bästa biten. Ja, chef. Jag håller med. Ungdom och visdom vid elden. Morfar, elden ser fin ut. Ja, den är varm och lugn. Jag gillar ljuset på ditt ansikte. Den här elden har många historier. Berätta en, snälla. Det här huset fanns inte förr. Verkligen, vem byggde det? Jag gjorde det med mina händer.
Det är fantastiskt, morfar. Livet var hårt men enkelt. Mitt liv är annorlunda. Du har telefoner och skärmar. Ja, jag lever i en snabb värld. Vi hade lugna dagar och jobb. Vad var viktigast då? Familj, mat och hem. Det låter bra för mig. Och vad är viktigt för dig? Jag söker mening nu. Mening växer med tiden. Jag vill lära av dig. Och jag lär av dig också. Vi är inte så olika. Nej, vi delar denna eld. Den här platsen känns som hemma. Hem är samma inuti. Tiden går, men detta är kvar. Ja, det binder oss. Jag känner mig lugn här med dig. Jag också, min pojke. Ite kille och ko. Hej ko, jag har inget internet. Moo. Min signal är 0. Det är dåligt. Moo. Jag klättrar på höet för att få signal. Moo. Jag behöver snabbt internet nu, Moo. utan det funkar inte min kod. Moo. Min chef blir arg. Moo. Förstår du mitt problem? Moo. Ja, du håller med mig. Moo. Det är en stor techkris. Moo. Kanske tar jag emot din hjälp. Moo. Du säger att jag ska vila Moo. och se mer på himlen. Moo. Himlen är fin. Moo. Inget lagg, inga buggar, bara solnedgång. Moo. Okej, jag stänger datorn nu. Moo.